Vilka tror du kommer gå bäst under Vi är 2022? absolut positiva, till Ericsson. Tycker jag att samtidigt som de då har tappat så mycket försäljning i Kina så går det ju faktiskt riktigt bra i andra marknader. Vi tror dessutom att den här investeringsvågen i 5G-teknik, att den har en bra bit till att, alltså den kan fortsätta driva försäljningstillväxt ett ganska bra tag till. Så att, och värderingen är ju allt annat än avskräckande. Så att vi har en köprekommendation och positiva till Ericsson. Vilka andra aktier tycker du man ska satsa på då inför nästa år? Dels så ska jag väl säga så här, nummer ett är väl att jag tror att ett viktigt tema under hela nästa år kommer ju att vara då att på grund av det högre inflationstryck vi har fått i världen och högre inflationsförväntningar och så vidare. Och här har ju Federal Reserve redan ganska tydligt satt tongångarna. Så blir det en mindre, liksom, vi får inte det här bränslet längre påhällt på börsen hela tiden som vi har fått under de senaste åren. Det vill säga allt lättare penningpolitik som eldar på marknaden och trycker upp multiplarna hela tiden. Den effekten tror jag kommer att börja försvinna och kanske delvis reverseras under det här året som kommer. Och då tror jag att värderingsparametern kommer att bli mer viktig än vad den har varit under några år. Och då gillar vi bolag som dels har då pricing power och förmåga och anpassa sig och klara av en högre inflationsmiljö. Men framför allt så gillar vi överlag aktier då som har attraktiva eller låga värderingsmultiplar ska vi säga, så att det inte blir några oklarheter där. Under det gångna året så var väl en attraktiv multipel en hög sådan och inte tvärtom. Men en låg värderingsmultipel ser vi som en fördel då. Jag skulle förorda dels då cykliska aktier som SSAB och Boliden som snarare bidrar till inflationen än har problem med att hantera den. Bägge två är också på lite olika sätt vinnare på samhällsomställningen. Och sen även då tillväxtbolag, riktiga tillväxtbolag med fin vinsttillväxt, men ändå attraktiva värderingsmultiplar som Embracer och Swedish Match.